Jaha, då står vi här på kamratgården med Agim igen. Vi har sökt oss in lite grann idag för att det blåser lite grann på oss ute och ljudet var lite rädd på oss. Det har varit mycket matcher, det kommer bli mycket matcher framöver. Ja, det stämmer. Vi hade DM här för det. Ja, det hade vi. Mot Oddevall? Mot själva Oddevall. Nej, det var en fantastisk match. Framförallt fantastiskt för både Oddevall-publiken och vår egen publik. Och framförallt våra egna killar då. Att de fick se Uddevalla killar spela fin fotboll och jag är otroligt stolt och glad att vi gick segrande ur den matchen. Vi gör en riktigt, riktigt bra match. Framförallt så gör vi det som jag vill att killarna skulle göra. Vi stör dem i deras uppspel som gör att de får problem att få igång ett anfallsspel. Då. Det mesta var bara att de spelade hem till sin målvakt och sköt upp dem då. Nej, så att den matchen är jag jävligt glad över. Gott, härligt. Sen åkte vi det lördag och då var vi hemma här igen och spela. Då var det lördag, då mötte vi Vårgårda om jag inte har fel. Och det kanske var en reflektion då av det matchen där vi är fantastiskt hungriga. Vi dominerar i stort sett hela första och andra halvlek då. Men mot Vårgårda har vi inte den hungern riktigt. Jag tycker inte alls vi har den aggressiviteten i spelet utan vi är riktigt loja. Och det kände jag kanske redan lite på uppvärmen att det var inte så speciellt roligt kanske vi kunde spela. Och det gör mig lite både förbannad och orolig då för att vi spelar om poäng och vi är i behov av poäng. Spelet vet jag och vet killarna också att de som har sett oss, den har vi haft och den sitter bra men vi måste kämpa för att vinna 3 poäng och den dagen gjorde vi inte. Nu fick vi oavgjort så att tack vare mycket bra målvaktsspel av Filip Skarin och mittbackspåret med Granit och Fredrik där men annars var det inte så mycket jag var nöjd över, jag var mest arg på att inte, det fanns ingen vilja riktigt, det var väldigt, väldigt dåligt helt enkelt. Då gäller det att skaffa hunger nu då. Ja. Det var det vi saknade, så nu måste vi skaffa hunger för att onsdag, då är vi på resande fot och ska spela match. Då åker vi till Sävedalen i Göteborg och vi har haft ett bra samtal igår på träningen där vi har pratat igen att vi måste fightas och de matcherna vi har fightas har vi märkt att vi kan spelar riktigt, riktigt bra fotboll då. Och vi har gått igenom vad som inte var bra mot Vårgårda och vad vi måste göra mot Sävedalen. Framförallt så får vi inte gå in i de här lagen kanske som inte vill spela fotboll utan backa hem och locka in oss i närkampsspel. Vi har pratat mycket på att vi ska komma runt kanterna, spela på 1 och 2 touch och få ha fart på bollen. Så att jag tror att det kommer vara ett hungrigt IFK i Göteborg. Bra, då tycker jag vi åker till Göteborg och tar med oss 3 poäng därifrån och hem. Så att, för att sen så drar vi ju vidare i veckan och så blir match på Kamratgården igen den 1 juni. Ja, det stämmer. Ja. Då är det ju vad heter Vänersborgs IF som kommer. Ja, då är det en trestadsderby, det stämmer. Och den ska också bli viktig match framförallt för oss på hemmaplan. Vi har inte kommit upp den nivån jag vill på hemmaplan. Vi har inte spelat. Vi har spelat bra på bortaplan men här hemma av kostnadsledning så har vi inte fått till det. Jag hoppas att vi kan visa här bortsett från Oddevall-matchen såklart. Så jag hoppas i serien att vi kan visa att lite attityd och inställning framförallt på de här matcherna som är otroligt viktiga för oss. Tar vi 2-3 raka som jag tycker vi ska gå för att ta, då är vi plötsligt med topp 4 va. Så att det är så lite skiljer sig från botten upp till topp 4 där. Så att jag hoppas att killarna ställer upp på den hungern och den attityden som jag kräver av dem och jag kommer att göra det för att vi måste börja ta 3 poängare. Bra, då tror vi att får vi lite gott stöd av publiken på lördag. Och det är så kanske vi kan nypa lite poäng på lördag också, så kan det bli en bra poängskörd kanske med lite. Vi hoppas på det. Ja, absolut. Det är det fotbollen går ut på, det är att spela matcher. Jag hoppas killarna är laddade för det. Jag tror att de spelar hellre matcher än de tränar.
Det tyckte jag i alla fall. Ja, det har varit många matcher de senaste veckorna här nu. Och på lördag har vi också en bra match nu. Så vi tycker vi hälsar folk hjärtligt välkomna till Kamratgården klockan 16.00 på lördag för en spännande och bra match. Det ska de vara. Då lovar du så pytt i pannan igen. Tack så mycket. Hej.